Irgendwann noch da lief, konnte mir auch verfehlt. Katarina Birkeland och Dali gick in på en fjärde plats med 52,6. Mm. 430 är Evelina Karlsson och Cayenne har gått i mål med felfritt på hinder. Så Cecilia Dackemyr Lacuini, felfritt till och med 10. Cecilia Dackemyr har också vunnit hinder nummer 11 och 12. För 08 efter Jaguar med och en backsippa efter en landslag. För då står Hans Rosenqvist och ägs av Kristina Andersson. Nummer 59,9 med sig från dressyr och hoppning. Åkar felfria till och med nummer 3. Fram till och med 19 har jag tid.